Hej och välkommen till Historia 1 med mig, P.O. Särnhammar, för dig på Himmelstalunds utbildningscentrum. Och nu har vi kommit till andra powerpointen som heter PP0.1 epokerna. Epoken om tid och epokindelning, precis det det handlar om. Och det här är liksom centrum och fokus för kursen. Det här är kursen i sin helhet i den allra mest kompakta formen. Men vi ska ju fylla ut allt det här då. Med massor med innehåll. Och historien, för att ta första bilden här. Historien delas in i förhistorien och historien. Förhistorien är det som inte är skriftligt. Historien är där, därifrån vi har skriftligt underlag. Och man börjar ju skriva för 5 000 år sedan, 3 000 före Kristus, så har vi de första Egypten och Mesopotamien har vi lite skrifter av olika slag. Kanske inte så långa texter, kanske alla gånger, men ändå. Och det är väl det som det är den skriftliga historien som har varit historien, och historien har haft lite olika startpunkter faktiskt. En del förr i tiden har jag hört menar man att historien startar med de olympiska spelen, de första olympiska spelen 776 före Kristus tror jag det var då. Att där var en startpunkt för historien. Och där i antikens Grekland dyker de första historikerna upp liksom, som verkligen skriver historia. Herodotos till exempel, om jag minns rätt. Men vi backar till skriftens början, för då kan man börja läsa grejer, det kallar man historia. Men sen har nog historieämnet expanderat in i förhistorien med hjälp av allt det här material man kan få från utgrävningar. Så arkeologin har ju blivit en del av historien. Annars är det ju två ämnen på universitetet, man kan läsa arkeologi, man kan läsa historia. Och de möts inte helt, va? Utan läser man arkeologi så gör man det, va? Läser man historia läser man det. Men det är väl lämpligt att läsa båda kurserna. Eller att om man läser arkeologi att man får med sig mycket historia givetvis. Då, kan jag föreställa mig. Inte bara hur man gräver med en spade och borstar med en liten borste. Som man kan se arkeologer göra på utgrävningar. Så en snygg bild. Vi tittar lite på det, någon liknande bild sen. Först pratar vi lite om tid. Tidsindelning då, för att tid är ju någonting ganska basalt om man ska prata om epoker. Då. En dag vet vi ju att det är ett varv som jorden tar runt sig själv. Liksom. Det ser ut som solen går upp och solen går ner och gömmer sig liksom bakom horisonten och dyker upp sen kanske typ 12 timmar senare. Då. Och så blir det morgon och så blir det dag och afton. Liksom. Men det är jorden som snurrar runt sig själv och solen står så att säga mer eller mindre stilla. Då. En månad, det är ju då månen. Som, alltså ursprunget till månad är att månen tar ett varv runt jorden då, nästan. Det tar 27,3 dygn. Men eftersom solen samtidigt rör sig... Eftersom jorden samtidigt rör sig runt solen så är det egentligen en månad då. Det ska egentligen vara från fullmåne till ny fullmåne och det blir ju 30 dagar. Nästan precis en månad alltså då. Månaderna varierar mellan 28 och 31 dagar i vår kalender. I ungefär 30 då, i genomsnitt föreställer jag mig då. Ett år är jorden som gör ett varv runt solen och det är lite mer än 365 dagar. Så att var fjärde år måste jag ha sådana här skottår. Då. Var fjärde år är ett skottår och då är det 29 dagar i februari istället för standard 28. Ett decennium är 10 år, ett sekel är 100 år, ett millennium är 1000 år. Och en epok som vi ska pyssla med mycket nu då, det är ju en längre period.
som varierar i längd helt enkelt. Det kan vara tusentals år, en epok, till exempel förhistorien, jättelång, fast bara en enda epok. Och så 1900-talet, den är ganska kort då, den är ju typ knappt 100 år då. Visar sig kommunicesan och att den är inte ens, den är inte 100 år. Den är mycket kortare än 100 år. Typ 80 år, 70-80 år bara. Fast den kallas 1900-talet. Vi talar nämligen om det korta 1900-talet, för vi talar sen om det långa 1800-talet. Så en epok, den präglas av någonting, och den präglas av vad den består av. Till exempel i arkeologin kan man prata om bronsåldern. Vi kommer inte prata om bronsåldern på det sättet, men då präglas den epoken, om man använder det begreppet, av brons då, på något sätt, i fynden, de arkeologiska fynden. En viktig teknologi då, som präglar tiden. Men vi kommer att prata mer om epoker sen. Men det är en period som varierar i tid helt enkelt. Och om man har hittat någonting gemensamt under den här epoken som man tycker är spännande att plocka fram, liksom, som definierar på många sätt. Sen kommer det till en övergångsstadium när den här epoken tar slut och går in över en annan epok. Och där händer en massa med grejer då. Och det ska vi prata mycket om. Sekel 100 år är ju lite konstigt om man läser på engelska eller tittar på engelska filmer och sådär. För att vi talar ju om 2000-talet då. Ni ser stjärnan där. Men det kallas ju 21 århundradet på engelska då. Det är ju väldigt konstigt. Så det skiljer 100 år där. Så där får man ha lite passa sig för. Särskilt när man backar tillbaka 2000-talet, 21 århundradet, det kanske man kan ha liksom klart för sig. Men så backar man tillbaka till 1600-talet då, ja, det kallas ju 17 århundradet på i engelsk litteratur. Och då, där börjar det svaja till lite, och kommer man ännu längre tillbaka i tiden då allt blir tokigt. Så får man passa sig för. Så finns det detaljer kring det där som man kan strunta i. Tidräkningen. Nu ska vi titta lite på det allra viktigaste i den här genomgången. Tidräkningen är ju en slags linjal. Nej, det är inte näst viktigaste. Och tiden i västvärlden på många sätt standardtiden över hela världen. Och den har ju en kristen bakgrund då. För Jesus sägs ju födas då. Och då är ju missuppfattningen som ni inte ska gå på, att Jesus föddes år 0. För det finns inget år 0. Utan det finns bara ett före Kristus och ett efter Kristus. Tyvärr alltså. Kanske finns det en nollpunkt, kan man fundera på då. Men någonstans mellan det som är ett före och ett efter liksom. Men det är inte år 0. Det finns inget år 0. Och så råkar ni se en bild där Gilgamesh är på sig. Jag trodde jag fått till det där. Sorry. Och så ser man efter Kristus. Det är till höger i bilden. Det kan också kallas efter vår tid. EVT, efter vår tidräkning, eller AD, Anno Domini, Herrens år, på latin då, eller ja. Eller så säger man ingenting, va? Man 2000 liksom, då byggdes den här bron, ungefär då, 2000, för att säga efter Kristus, byggdes Öresundsbron. Och sen har vi på samma sätt 2000 eller 2000 då, före Kristus, så säger man ju oftast. Skrivs Gilgamesh-eposet som en sån här skriftlig genombrott, kan man säga då, på en berättelse som är jättespännande på sitt sätt då. Och då talar vi om före Kristus eller före vår tidräkning. Och där syns lite dåligt då, 2000 före Kristus, så är ju också möjligtvis då Abraham levde. Han passar in då i alla fall, om man får tro på Bibeln. Nu har gått 9 minuter och vi jobbar på för att komma under 20 minuter på en sån här genomgång. Jag hoppas vi fixar det. Epoken, det här är den viktigaste bilden. Jag trodde att förra var det, men den här är den allra viktigaste. Epoken är följer kursen. Det är den här då. Ni ser att det börjar med 3500 före Kristus. Och sen ska det vara 500 efter Kristus då, va? Och
här kantiken. Och sen 800, lite årtal här och slutet med 1800- och 1900-talet. De är viktiga. Och den här förhistoriska tiden då, det är allt från människan blir till ungefär år till 3000 före Kristus. Det är liksom förhistorien, det är allt före. Så då är ju människan typ, ja, neandertalare och homo sapiens liksom. Det visar sig att homo sapiens och neandertalare liksom får avkomma. Så vi är ju lite av neandertalare i oss, vi som känner oss som homo sapiens då. Du är också en liten människotyp som heter Denisova-människan i oss. Och också en ytterligare nu vad man förstår då. Så att det har funnits, den mänskliga homo sapiens liksom har lite spår av andra för människor i sig. Det slutar med, förhistorisk tid slutar med 3000 före Kristus. Vi kommer, ja, och den innehåller spännande delar då. I huvudsak så lever man som jägarsamlare under den förhistoriska epoken. Men så kommer det ungefär 10 000 före Kristus, så släpper isen sitt tag, börjar den släppa sitt tag då. Vi har haft istid fram till 10 000 före Kristus då. Den släpper sitt tag, då händer det massor med grejer. Människan börjar i samma veva domesticera både djur och växter. Vetet dyker upp som en speciell sorts gräs som man använder så småningom. Och man tämjer först hunden. Det gör man lite under som jägare samlar då. Så att hunden är tämd 10 000 före Kristus. Sen börjar man tämja andra nötboskap, getter, får. Höns kommer så småningom lite längre fram. Och vi blir så småningom bofasta och blir bönder. Går från jägarsamlare till bönder under förhistorisk tid. Och det här börjar liksom, omvandlingen börjar ske efter istidens slut. Forntiden. Fantastisk tid, 3000-500 före Kristus. Det är då de första stora civilisationerna växer fram, Egypten, Mesopotamien och på andra plats Indusdalen har vi pratat om, religionen. Sen har vi den roliga epoken, antiken, med Grekland och Rom som centrum för epoken. Järnet. Vi har järnåldern nu då. Järnet slår igenom. Under forntiden så är det brons, koppar och silver, guld och andra sådana här jävla metaller då, som man hittar. Men man använder mycket. Men antiken är järnets ålder. Och det är klart att silver och guld är fortfarande jätteviktigt. Men inte som prylar betraktat. Kanske mer som, alltså man gör inte svärd längre utav brons och sådär. Utan det gör man av järn. Men man använder ju de ädelmetallerna för att smycka sig med då. Antiken är lång. 500 före Kristus till 500 efter Kristus, det är 1000 år. Sen är det också en av de riktigt långa epokerna, de här första är långa. Sen har vi medeltiden, som i och för sig också är lika lång då som antiken. 1000 år. 500 till 1500-talet helt enkelt. Och det börjar med, det börjar med att Västrom faller då, och så slutar med att Östrom också faller. Och det som heter Konstantinopel då, efter den första kejsaren i Östrom, kejsar Konstantin, det blir då, det får andra namn. Och så har vi vikingatiden. 800 till ungefär 1000. 1100-talet ish.
är lite olika om man ser på det här. Och jag har skrivit att det börjar med Lindisfarne, anfallet med Lindisfarne 793 och slutar med slaget i Stamford Bridge 1066. Så, ja, kanske. Kanske. Men varför skulle vikingatiden sluta i England liksom? Också konstigt. Men ja, en del säger så. Tid, modern tid. Det består av renässansen. Där man börjar återupptäcka det gamla antika Rom. Liksom. Jättespännande. Och handeln tar fart. Ekonomin tar fart. Efter att ha varit på dekis under många, många år. 1300-talet präglas ju dessutom av den förfärliga pesten. Sen kommer upplysningstiden på 1700-talet. Naturvetenskapen, Newton, allt det där. Och så kommer vi in i modern, det som kallas modern tid då, som består av 1800-tal och 1900-tal i historien. Jag antar att vi fortfarande lever i modern tid, men 1800-tal som är industrialismen och revolutionernas århundrade. Och så har vi 1900-tal som präglas av världskrigen. Det börjar med 1900-talet, det korta 1900-talet börjar med första världskriget och fortsätter fram till Berlinmurens fall 1989-90. Eller Sovjetunionens fall. Man kan ja, ha lite olika tankar. Ja, det var det. Det var epokerna. Men det finns lite svensk epokedelning till exempel. Då plockar vi med på medeltiden så plockar man fram. Ja, medeltiden går över i Vasatiden. Det pratar man inte om direkt om i andra länder, utan Vasa, Gustav Vasa som kung och så här, det betyder ju väldigt mycket för Sverige. Nordeuropa då. Så vid stormaktstiden, när Sverige blir jättestort, liksom, när vi kan tala om Östersjön som vårt Mare Nostrum, liksom, som romarna talar om Medelhavet. Så Östersjön liksom svenskt innanhav när Finland och Sverige och baltiska länder och Nordtyskland delar av det är svenskt. Sen krymper Sverige ihop och vi har frihetstiden och modern tid då. Man kan också använda de här arkeologiska begreppen och som man talar om stenåldern. Yngre stenåldern, bronsåldern, järnåldern och sen får man börja använda liksom medeltid och de andra nya begreppen. Men det är intressant att se då att, hur bronsåldern ligger, för den ligger lite annorlunda i Sverige jämfört med Europa och Medelhavet. Vi är ju senare här då, lite senare. Och den här bilden igen. Som ni kan titta på lite närmare om ni har lust. Här får man ju med Columbus och lite andra grejer. Jättebra. Jättebra. Särskilt förhistorien där när man pratar. Ni kan se den. Förhistorien är jättefin liksom, med fina bilder och grejer. Jordbruket som startar liksom. 10 000 före Kristus. Ungefär. Då också ges tiden till slut. Sammanfattningsvis, jag har använt olika mått för tid. Jordens rotation blir dagar, månen markerar månader och solen år. I Sverige talar jag om århundraden på ett annat sätt än England och Amerika. 2000-talet blir 21 århundradet på engelska. Liksom. Epoker är ett sätt att dela in historien. Det är inte självklart hur. Olika länder, olika delar av världen gör man på olika sätt, men det finns en europeisk standard liksom och den funkar väl bra och den ska vi hålla oss till. Och så har jag lite källor här så ni kan klicka på om ni har PowerPointen. Kolla lite om ni har lust. 19 sekunder och 19 minuter och 50 sekunder. Jag klarar det på 20 minuter.
Tack och hej!